God kväll och god jul. Idag ska vi baka någonting lite gött som man kan fylla med någonting. Det är som en liten minivulkan. Och jag har en cool liten hatt också eftersom det är jul och sånt där. Man kan göra häftiga danser med den här lilla mössan. Ska du baka idag? Jo då, bebis! Jag ska faktiskt baka... Vad heter det? Kraterbullar! Jag ska baka kraterbullar med olika sorters fyllning allihopa. Jag ska antingen ha vaniljsås eller sylt. Alltså den där äckliga kanelgrejset, det vill inte jag ha. Här alla saker vi behöver. Vi behöver vetemjöl. Check! Vi behöver frätande bakpulver. Check! Vi behöver det fantastiska sockret. Check som fan! Och just det, man får inte svär på julen. Oj då. Tomten kommer att döda mig allihopa. Hej tomte! Jag blir misshandlad av tomte! Vi har margarin, check. Sen till sist, mjölken och kardemumman. Sen kan man ha det här som fyllning. Fast jag vill inte ha kanelfyllning, så vi gör någon vaniljsås. Eller har i lite sylt istället. Ja. Ibland gäller det att bryta lagen lite grann på julen. Nej. Okej, skitungar. Då börjar vi. Håll det svar mig. Nej, vet du vad, Oskar? Jag är trött. Jag är trött på död kille. Vetemjöl. Kill summons. Vi skulle ta 2,5 deciliter med vetemjöl. Åh, jag häller i lite vetemjöl som sagt. Jag blir kladdig som in i helsike, så det är därför jag ska sätta på mig förkläde nu. Nu ska vi ha 1,5 tesked bakpelvis. Nu ska jag ha 0,5 deciliter socker. Dags att mjöla av sig lite nu, Asya. Åh. 50 gram margarin. Gick bra att smort den här gången. Smort som smör eller margarin. Det där är disk. Och nu ska vi ha lite mjölk. 1 deciliter mjölk. Så mjölk, så vi möts igen. Min värsta fiende. Kom igen. Yeah, det gick ju bra. Och sen 0,5 tesked kardemumma. Ner med dig. Nu ska vi blanda mjöl, socker och bakpulver. Finfördela margarinet i blandningen. Tillsätt mjölken. Oj då, jag tillsatte mjölken lite tidigt. Och nu ska jag använda trägaffeln. Oj då, nu sprutar det lite. Nu får man räkna med när det bakar. Eller när man bakar. Och kom ihåg, ha i mycket mjöl när du arbetar degen. En pizzabagare, han bodde i staden.
han bakar pizzor med sig hela dagen. Det är ganska obvious ändå, för han är ju en pizzabagare ju. Nu är det ett stridsfält. Efter striden mot den stora degbiten som var väldigt svår att knåda. Nja! Okej, allvarligt. Nu ska vi skära upp den i ett par delar och lägga den på plåten där borta. I de där små pullpapperna. Snart allihopa så ska jag göra små hål i de här degbitarna så man kan fylla sin fyllning där i. Man kan ha många fyllningar av sitt val där. Man kan ha sylt eller vaniljsås. För att sån där kanelfyllning är inte sådär jättegod. Kanel är ju gott. Nej. Olle, varför lever du här plötsligt? Ja. Oh. Bra. Och kom ihåg, sätt mjöl på era fingrar när ni ska göra hål i de små bullarna. Där ni ska få hälla i fyllningen sen. Nu gör vi fyllningen, alltså vaniljsåsen. Det kör vi indeed. Och nu ska han in i ugnen. Och nu så ska vi vänta i 10 minuter medan så här gräddas i ugnen. En av mina fans sa att bullarna, eller pajen, blir bättre om man pratar med den medan den är i ugnen. Så. Kom igen bullar, ni klarar det. Jag tror på er. Tror på er. Ja, om man vill så kan man pensla de här bullarna med margarin. Då fixar vi bullarna lite. De ser snygga ut. Recept till chokladbullar. What did Pepe think of the boule? It was very tasty. Okay. Ah, nu är mina bullar klara. Nu vill bara äta dem. Ja, det var nog allt för idag. Tack och ha en riktigt god jul. Och om ni undrar varför inte jag har tomt lön på mig för att den var riktigt irriterande. Hejdå! I have you now, Oliver. God damn it. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Önskar Oscar the Animator. Och Oliver the Dude också.